Då var det dags för 8:e avsnitt av Aktieskolan grundkurs. Nytt avsnitt kommer varje söndag klockan 18:00. Ifall du inte har sett de tidigare avsnitten, gå gärna in och kika på dem. Detta är nämligen en sammanhängande kurs som går från A till Ö för dig som precis har börjat eller vill börja spara i aktier och fonder. Dagens avsnitt är del 1 av 2 om företagshändelser. Och idag ska jag prata om konkurs, likvidation och nyemission. Grejer som man faktiskt behöver ha koll på om man äger aktier. När man äger aktier i ett bolag så finns det en mängd olika händelser som kan hända i bolaget som de beslutar om som man behöver ha koll på som aktieägare, just för att det påverkar en själv. I vissa fall måste man till och med gå in och göra ett aktivt val för att man inte ska gå miste om något, till exempel vid en nyemission. Om företaget gör en sån här företagshändelse så kommer det att kommuniceras via ett pressmeddelande. Och det hittar man vanligtvis i nyhetsflödet för aktien på sin internetbank där man äger sina aktier. Först ska jag prata lite snabbt om konkurs. Konkurs innebär ju kort sagt att bolaget har inte råd att längre betala sina skulder. Och då kommer inte heller ha råd att göra det i framtiden. Därför avvecklas verksamheten. Aktierna tas bort från börsen. Handeln upphör helt enkelt med de här aktierna. Och äger man aktier i det här bolaget som går i konkurs, då kommer de automatiskt att säljas för 0 kronor. Och det är ju lite tråkigt såklart. Men har man haft sina aktier på ett AF-konto, alltså aktiefondkonto, depåkonto, det har flera namn. Då kan man faktiskt, när den här konkursen har registrerats hos Skatteverket, då kan man faktiskt dra av förlusten i sin deklaration nästkommande år. En likvidation är ganska likt en konkurs. Det innebär att bolagets verksamhet läggs ner. Tillgångarna i företaget omvandlas till pengar som man sedan använder för att betala bolagets skulder. Finns det några pengar kvar efter att bolaget har betalat av sina skulder, då betalas de här ut till aktieägarna. Och bolaget kan själva ansöka om att likvideras, och det görs på årsstämman. Och det kan bli aktuellt ifall till exempel de som driver bolaget inte längre vill göra detta. Och en försäljning av bolaget är inte heller aktuell. Men bolaget kan också tvångslikvideras. Och det beslutas av antingen Bolagsverket eller tingsrätten. Och det kan bli aktuellt ifall bolaget på något sätt har brutit mot en eller flera lagar eller regler. Det kan till exempel handla om att årsredovisningen inte har lämnats in. Eller att bolagets kapital understiger en viss summa. Eller att man saknar styrelse och eller revisor. Sist men inte minst ska jag prata om nyemission. Och det är ganska vanligt att bolag gör nyemissioner faktiskt. Och det är lite extra viktigt att man har koll på vad det här är för någonting. För i vissa fall så behöver man faktiskt gå in och göra ett aktivt val på sin internetbank för att man inte ska gå miste om pengar. Och en nyemission innebär att bolaget släpper ett visst antal nya aktier och på det sättet får in kapital. De gör det antingen om de har dåligt med pengar för tillfället eller kanske för att de vill göra en investering. Och säg då att ett bolag består av 1000 aktier. De genomför en nyemission där de tillför 100 nya aktier. Det betyder helt enkelt att bolaget efter nyemissionen kommer bestå utav 1100 aktier. Och det här kallas även utspädning eftersom att du då späder ut antalet aktier. Och för att ta ett kort exempel. Säg att du äger 10 aktier i ett bolag som består av 1000 aktier. Det innebär alltså att du äger 1/100 eller då 1%. Bolaget genomför en nyemission där de tillför 1000 nya aktier. Så nu består bolaget istället av 2000 aktier. Och det påverkar ju dig. För att då äger du helt plötsligt inte en 100-del utan du äger bara en 200-del. Eller då 0,5% i jämförelse med 1%
som du ägde tidigare. Så du har alltså halverat ditt delägarskap i det här bolaget efter den här nyemissionen. Så att i grunden är en nyemission negativ för oss aktieägare. Men på sikt så är ofta en nyemission positiv. Om jag tar ett exempel i ett bolag där jag äger aktier. De är verksamma inom 5G och genomförde en nyemission under 2020 förra året. Och syftet till den här nyemissionen var att utöka sin produktionskapacitet för att kunna tillmötesgå de efterfrågningar som man förväntas ha i framtiden. Så på sikt betyder det här helt enkelt att bolaget kommer förhoppningsvis öka sin omsättning och sin vinst och på det sättet gynnar det mig som aktieägare i längden. Det finns 3 typer av nyemissioner: öppen nyemission, riktad nyemission och företrädesemission. En öppen nyemission innebär att allmänheten har rätt att delta i emissionen och vem som helst kan helt enkelt vara med i det här. En riktad nyemission innebär att enbart en viss aktör får delta, ofta då ett annat företag. Och fördelen med en riktad nyemission är att det går ganska fort eftersom att det bara är en aktör att förhandla med istället för att släppa det fritt till flera olika aktörer. Den sista är företrädesemission och det är den här man behöver ha koll på om man äger aktier. För här behöver du gå in och göra ett aktivt val om vad du vill göra i den här emissionen för att du inte ska gå miste om pengar. Och en företrädesemission innebär just att du som redan äger aktier i det här bolaget har företräde till att delta i emissionen. Och då gör bolaget så här att de delar ut ett visst antal teckningsrätter. Så säg att du äger 100 aktier i det här bolaget och du får en teckningsrätt per 10 aktier. Det ser lite olika ut. Men i det här exemplet då, en teckningsrätt per 10 aktier, då får du helt enkelt 10 teckningsrätter med dina 100 aktier. Och du har rätt att teckna 10 nya aktier till ett förutbestämt pris. Och det här förutbestämda priset är ofta något lägre än riktkursen, så det brukar vara ganska gynnsamt att delta i en nyemission. Och de här teckningsrätterna kan du sen sälja och köpa. Precis som aktier, det funkar på samma sätt med orderdjup och sådär. Så ifall du vill teckna fler aktier vid den här nyemissionen än de du blivit tilldelad, då kan du helt enkelt köpa fler teckningsrätter. Och ifall du inte vill delta i nyemissionen överhuvudtaget, då kan du sälja dina teckningsrätter. Du kan också bara sälja en del av teckningsrätterna om du kanske bara vill delta lite grann i nyemissionen. Men det som är viktigt att veta i en företrädesemission är att du måste gå in och göra ett aktivt val. Eller du måste inte, men du bör verkligen göra det. För du har 2 val. Antingen deltar du i nyemissionen med dina teckningsrätter. Och då behöver du meddela det här. Det gör man vanligtvis via ett enkelt formulär på sin internetbank där man har sina aktier och teckningsrätter. Andra alternativet är att sälja sina teckningsrätter. För gör du inget av det här, då kommer dina teckningsrätter att förfalla och de blir värdelösa och därmed förlorar du pengar som du hade annars då kunnat få till exempel från att sälja de här teckningsrätterna. Det var allt för idag. Tack för att du har tittat. Jag blir jätteglad ifall du vill lägga en kommentar om vad du tycker om den här kursen. Både vad som är bra och vad som är mindre bra. På det sättet hjälper du mig att göra den här kursen så bra som möjligt. Nästa vecka kommer jag fortsätta gå igenom lite viktiga företagshändelser. Bland annat kommer jag gå igenom split, uppköp, inlösen och återköp. Det är några utav grejerna jag kommer gå igenom nästa vecka. På hemsidan ekonomiskfrihetforalla.se finns den här kursen som bok att köpa för en billig peng. Så ifall du vill ha tillgång till hela den här kursen nu direkt, ifall du vill ha en bok som komplement eller ifall du vill stötta den här kursen, kika in på hemsidan. Jag vill också tipsa om vår Facebookgrupp som också heter Ekonomisk frihet för alla. Jag lägger en länk i beskrivningen. Där kan du delta i diskussioner och få tips från andra medlemmar. Sist men inte minst, glöm inte att trycka på prenumerera så att du inte missar nästa avsnitt och ge gärna en tummen upp ifall du tycker om den här videon.